Nu har vi roligt. Det är väl jättebra ledord. Ja. Leila, välkommen. Tack. Vi fortsätter vår serie här med träning. Ja. Och nu har det kommit turen till 50 plus. Mm. 50 plus. Och då tänker jag att alltså, man kan ju vara 50 plus men ändå vara som Martin i kroppen. Man kan vara. Ja, jag är väldigt fräsch för 50 plus. Tack så mycket. Nej, men, man kan ju vara för jag fyller 50 i år och då tänker jag någonstans att jag kanske kan faktiskt kvala in som en 40-åring i styrka i kroppen och så. Men samtidigt så träffar jag ju 60-åringar som också kvalar in som 40-åringar så alla har nytta av det här. Det ska vi verkligen säga. Men vad vi tittar på här det är vilka problem har man i den här ålderskategorin och vad kan man göra så att säga för att få bukt på de här problemen. Ja. När man är 50 plus, då, vad befinner man sig i livet då? Ja, men livsfasen är ju lite speciell för barnen kanske har flyttat hemifrån eller så är man precis, man har massa tonåringar, man kanske har föräldrar som är gamla och faktiskt börjar bli sjuka. Så att det finns en annan liksom, aspekt också, att man kanske får svårt att hinna med allting. Vissa har barn som redan har flyttat ut, man kanske har mer tid. Men det som är generellt egentligen, det är väl att det förändrar sig ganska mycket. Mm. Och hormonellt förändrar det sig extremt mycket, speciellt för kvinnor. Så att här gäller faktiskt att tänka på att bygga muskler. Att liksom ordentligt verkligen ta en gång för alla tag i det. Uh-huh. För att var tionde år så minskar alltså muskelmassan med 10%. Uh-huh. Känn på den. Det är mycket. Ja, det är jättemycket. Ja, det är så vad som händer det är ju då att vi kanske får mer fettvikt och mindre muskler för varje år. Alltså 10% mindre. Mm. Så om det någon gång är viktigt att faktiskt ta tag i musklerna så är det nu. Och det spelar ingen roll om man inte har tränat jättemycket Nej, under livet. Nej, definitivt inte. Och man kan använda sin egen kroppsvikt och belasta mer. Och det jag tänker vi ska göra idag. Det är ju tungt nog. Det är tungt nog, absolut. Men vågar man gissa att man kanske är lite stelare också absolut. När man börjar komma och det är man definitivt, 50? Ja. Mycket, mycket stelare. Framförallt så väljer man bort vissa rörelser. Och säkert redan i din ålder. Oh, ja. Man väljer bort vissa saker. Och så är det, om du inte gör någonting, alltså använder kroppen i hela rörelseomfånget, då slutar du kunna använda kroppen på det sättet. Så att göra saker när du känner så här, aj, det här tar i. Ja, bra. Precis vad du ska känna. Det är ju precis som man känner, aj, det här var ont. Det här vill jag göra jättemycket. Ja, okay. Men så sugen då. Nej. Jag tyckte det, du beskrev så bra någon gång, att liksom, hur plockar man upp någonting? Ja, precis, man böjer på knäna. Ja, men det slutar man det göra i den här åldern. Utan då gör man så här istället. Den där var Och just det här att vi verkligen tänker oss för att vi använder kroppen i hela rörelseomfånget. Men framförallt, muskler behöver vi. Och för att muskler ska kunna byggas och finnas kvar, då behöver vi också tänka på att vi stoppar i oss lite grann. Så mer protein. För man har sett en tendens av ju äldre vi blir, desto mindre protein äter vi. Och här är alltså tvärtom. Vi ska öka proteinet ju äldre vi blir. Hur många gram per kroppsvikt? Ja, det där är ju jättesvårt att säga om egentligen, men man brukar säga 1-2 gram per kilo kroppsvikt. Okay. Precis. Och speciellt i åldern framförallt. Det är ganska mycket ändå. Det är ganska mycket. Det är mycket mer än vad man tror. Ja. Men framförallt, så här, se till att du får i dig ägg till frukost. Se till att du verkligen aktivt tänker till. Lägg till protein till varje mål ordentligt. För att speciellt, det är så otroligt många processer i kroppen som är beroende av aminosyrorna som finns då i protein. Ja. Och speciellt då när vi blir äldre. Kroppen är inte så förlåtande. Okej, okay. Så öka på proteinet. Ja. Och så träna, förstås. Träna muskler, precis. Mm. Och vardagsmotion alltid. Se till att få upp pulsen, gå promenader, kanske jogga lite grann så vi får upp pulsen. Men vi ska göra övningar idag. Ja. Där vi faktiskt jobbar muskulärt med de stora muskelgrupperna, men också faktiskt med rörlighet. Så att jag tänker att vi står axelbrett, vi börjar där. Och ni är hemma, ni hänger ju på, eller hur? För det gör ni alltid, ni är så himla bra på det. Okej, kom ner, bara ta på tårna. Bara långt bak med rumpan. Och så kommer vi upp och så bara sträcker upp bakåt, lutar du bakåt. Och kanske knakar det loss lite i ryggen. Graden här när man lutar sig bakåt. Tänk att du aktiverar magen när du lutar dig bakåt här också så att du verkligen får ryggraden att böjas bakåt. Mina knän knakar. Ja, och det gör mina också. Så det gör verkligen ingenting. Det är oftast inte farligt. Det var ju ganska skönt. Ja, kom ner. Och så tar vi höger arm upp bara. Höger arm, titta till höger. Bra. Kom ner, ta vänster arm. Titta till vänster. Bra, så vi får en rotation här. Och så upp igen. Och vrid. Grymt. Bra. Och då går vi vidare och så sätter vi oss ner här. Tänk att vi sätter oss ner. Kolla, hur djupt kan du sätta dig ner? Okej, pressa isär knäna lite grann. Hur djupt kan du sätta dig? Bra, Martin. Härifrån nu så kommer vi fram med höger fot och bara duttar. Sitt kvar så djupt du kan. Dutta tillbaka. Dutta. Det här är inte snällt, jag vet. Det här är ju skitjobbigt. Här, ett. Och så går vi samma fot ut till höger. Ut till höger, in och dutta. In hela vägen. Ihop med fötterna. Ihop med fötterna. Bra. Vadå, hela vägen in? Hela vägen in, exakt. Så går vi bakåt. Bak, fem.
Bra, sitt kvar. Fyra, fyra tre, jobbigt. Två, jag är inte ett. I form för det här. Alltså. Då kände ni, men där kände du lår och rumpa på stålbenet. Ja. Vi sätter oss igen, vi har ett ben till, eller hur? Mm, pressa knäna utåt, okej. Okay. Och vi kör framåt, fem duttar. Fem, sitt kvar. Fyra, bra. Och ni är hemma. Tre, bara dutta. Två, ett, ut åt sidan. Fem, bra. Fyra, och här känner ni stålbenet. Tre, två, bakåt. Sitt kvar. Fem, härligt. Fyra. Tre, två, ett, upp. Ni ser, det här är ju en enkel grej att göra, men som faktiskt på riktigt jobbar. Jag brinner ju. Det brinner, det är meningen. Sitt ner igen, kom. Här. Okej, okay, spring med armarna, ungefär som att du är ute och springer. Bra. Okej, okay, nu står vi på vänster ben, vi tar höger ben ut. Snabbt här, snabba. Jo, kom igen, kom igen. Hela vägen in, hela vägen ut. Härligt. Här får vi upp pulsen, här jobbar vi igen med musklerna. Upp och stå. Bra, skaka loss. Ja. Okej. Okay. Sitt igen, vi har ett ben till. Spring med armarna. Okej, okay, nu är jag. Kör vi. Och hela vägen in, hela vägen ut. Lätt på foten. Bra. Snyggt, snyggt, snyggt. Grymt. Upp och stå. Nu kommer till rörligheten. Ta kudden. Ja. Jag är ledsen. Gör det bra. Okej, okay, om du inte vill göra utfall så sitter du i ett benböj. Jag tänker right. Som du fick barn för ett år sedan. Ja. Du och jag tar vänster ben fram, du sitter i benböj, precis som vi gjorde innan. Ja. Håller den här, böjer bakre knät nästan ner i backen. Kom ner och upp till höger. Så ner till vänster, upp till höger. Tre, bra. Här får vi rörlighet. Två, och muskler, håll kvar. Ett, nu byter vi håll, sitt kvar. Och ner till höger, upp till vänster. Och just det här att sträcka upp. Känner ni vad som händer här? Här får vi med ryggraden. Här får vi med allting bra, Martin. Två, ett, bra, upp och stå. Grymt, skakar. Känner du? Det är balansen som gick åt skogen här. Ja, och det är det som är så bra. Vi tränar balans, rörlighet och styrka. Kom ner. Bakre benet nästan ner i backen. Kom ner till höger, upp till vänster. Släng. Låtsas att du slänger bak din kudde. Bra. Tre, två, ett, och vi byter håll här då. Ner till vänster, upp till höger. Släng den. Det går bra, Soraya. Jo, tre, två, ett. Grymt. Får man lägga sig på kudden nu? Nu får man lägga sig. Du är en minut här. Vill du göra en bonusövning? Vi vill göra en bonusövning. Och det är armhävningar. Och då har vi en liten lista. Du kan använda den. Stå på knä, Soraya. Kvinnor får stå på knä. Män får stå på fötter. Och när man gör en armhävning, då kan man tänka att man drar händerna mot sig, alltså ihop dem. Så att man tänker att man drar golvet. Och du gör på, du, den här lägger du under bröstet. Jaha. Lägg den under bröstet. Den ska nu ska nuddas, bröstet eller? Ner och nudda. Och så tänker du att du verkligen sträcker ut kroppen så att du är rak. Och nu ska vi räkna då. Hur gammal är Soraya? Kör. Hur gammal är jag? Ja. 39. Bra. Va? Då ska du... Det är bra. Då får du räkna. Och Martin också, räkna. 41. Ja, så du ska göra 21 till 22 stycken ska du kunna klara av. Och Martin, du ska kunna klara av... Var är du då? Där är du. 22 ska du klara av. Bra! Kom igen, förnedring. Kom igen, det är inte förnedring. Och det här ska man veta. Det här är bara för att se ungefär var ligger jag. Och så kan man jobba dit. Det finns förbättringspotential. Ja, det är bra, så jag. Hur många har vi? Nej, men jag vet inte. Vi måste säga tack och hej. Då vill du ha, va? Tack för idag. Bra. Tack. Vi ses imorgon. Nu tar man lov över.